Hej och välkomna till B3 Consulting andra kvartalsrapport 2025. Med oss för att presentera har vi VD Martin Stenström och Head of Communication Katarina Lundqvist. Om ni har några frågor till företaget så kan ni ställa det i formuläret till höger. Med det så har du ordet, Katarina. Ja, men tack för det och varmt välkomna till den här presentationen av B3 Consulting Groups andra kvartal 2024-25 till och med. Jag heter som vi hörde Katarina Lundqvist och jobbar med kommunikation här på B3 och kommer snart lämna över till Martin Stenström som är vår vd och koncernchef. Och med oss i sändningen idag har vi också Harald Mähle från Habberstad, ett av B3s nyligen förvärvade bolag som kommer presentera bolaget lite närmare. Precis som vanligt så samlar vi upp frågor och har en frågestund på slutet. Så har ni frågor kan ni jättegärna ställa här via sändningen eller så kan ni mejla direkt på ir@b3.se. And shortly after this presentation we will also publish a subtitle version at the same address. So you can take a look at it later if you would like to. Så med det Martin lämnar jag över till dig. Tack så mycket Katarina. Ja, jag brukar ju inleda dessa presentationer med att tala om B3s kultur. Så tänkte jag göra även idag. Idag vill jag lyfta fram vårt arbete med att både vara och synas som en attraktiv arbetsgivare. Det är något som vi har stor nytta av när vi vill attrahera de bästa talangerna på marknaden. Vi lägger stor vikt vid vår employer branding och att synliggöra aktiviteter där B3 sticker ut. Vi är kända för vårt team B3, så är många olika wellnessaktiviteter som vi erbjuder våra medarbetare som är mycket uppskattat. Allt från simning till handarbete. Men också vår B3 Academy som är vårt utbildningsprogram bland annat med fokus på AI. Ett kvitto på att vi är attraktiva är att B3 fortsätter vinna priser och har utsett till en av Sveriges mest attraktiva arbetsgivare bland studenter 2025. Karriärföretagen lät 4900 studenter rösta fram Sveriges mest attraktiva arbetsgivare, där B3 kom på andra plats bland IT-studenter årskurs 3-4 och även finns med på topplistorna för IT-studenter årskurs 1-2 samt bland techbolag. Resultatet presenteras i juli. Vi har också blivit nominerade till årets IT-konsultbolag av Developers Day där vinnaren koras i höst. Och innan jag går in på kvartalsrapporten kommer nu Harald Mähle, styrelseordförande i Habberstad, att presentera vårt senaste nyförvärv. Så vi kan klicka fram Harald här. Så. Ja, god dag. Tack Martin. Hej, mitt namn är Harald Mähle och jag är arbeidende styreformann i Habberstad. Och Habberstad är ett av Norges äldste konsulent- och rådgivningsselskap. I år har vi 85-årsmarkering, något som dere kanske ser av logoen i bakgrunnsbildet. I alle disse årene så har Habberstads konsulenter arbeidet med å effektivisere og forbedre store virksomheter gjennom bruk av ny teknologi. Habberstad anno 2025 er cirka 40 konsulenter, og vi leverer til store private og offentlige kunder i Norge. Til høyre ser dere også ledelsen. De to nederste, Sigurd Heier og Rune Frøysli, er nye og inngår i vår satsing på vekst innenfor forsvarssektoren og innenfor rekruttering. Ingvild Elseth er avdelingsleder for digitalisering, og så har vi VD Jostein Kvinnesland og meg selv som gjennom mange år nå har ledet selskapet sammen. Vi er også konsulenter alle sammen, tillegg til å være ledere. Vi har to forretningsområder. Det er digitalisering og ledelse, som er management consultancy tjenester innenfor IT-domenet. Det er vårt klart viktigste forretningsområde og utgjør over 80% av omsetningen. Rekruttering av ledere er vårt andre forretningsområde. Vi er svært kjent og anerkjent i rekrutteringsbransjen. Og siste år fikk en av våre konsulenter også prisen som årets rekrutterer. Habberstad er et etablert selskap med positiv vekst og lønnsomhet. I fjor var omsetningen i underkant av 80 millioner norske, og med en EBIT på 5,3. Men det er innenfor digitalisering og ledelse vi vokser, og som er dagens kjernevirksomhet. Første halvår viser en topplinjevekst på 9% og med gode prognoser fremover. Mens innen rekruttering så har vi over tid hatt en flat omsetning og svakere lønnsomhet. Vi leverer på kvalitet og har profilerte rammeavtaler, men veksten har uteblitt.
Fram til i februar i år så var Habberstad heleid av oss ansatte. Fokus har vært på kvalitet i leveranser, intern kultur og solid selskap. En motivasjon for å få inn B3 på eiersiden, det var å styrke veksten. Og etter 4 måneder nå som en del av B3-familien, eller B3-slekten, som dere vel sier, så er våre erfaringer positive. Vi er styrket i vår tro på at B3 og Habberstad, både forretningsmessig og kulturelt, er en god match. Så vi kan jo switche over til neste file, Martin, hvis det er du som styrer det. Ja. Så er fokus fremover, det er jo nevnt, det er jo det som er motivasjonen med B3-partnerskapet her. Det er vekst, og det er privært innenfor eksisterende tjenester og sektorer. Vi har Rune Frøysli som nevnte som ny leder for rekruttering og med ambisiøse vekstmål. Vi styrker oss også ytterligere innenfor forsvarssektoren. Sigurd Heier sammen med en oberstkollega som begynner hos oss i oktober, har begge en posisjon i det norske forsvaret som vi tror gir store muligheter for oss for både Habberstad og B3 fremover. Også innenfor sikkerhet og beredskap har vi flere strategiske nyansettelser, og satsing både på forsvarssektoren og tjenesteområder som sikkerhet og beredskap er noe vi nærmest ser på det som en samfunnsoppgave, selv om selvfølgelig målsetning er også lønnsomhet. Vi opplever en positiv utvikling hos våre kunder. Hos Kongsberg Gruppen får vi stadig nye oppdrag. Det er vår største kunde i dag. Vi har en rammeavtale som er gjeldende for hele konsernet, og av nyere oppdrag så kan vi nevne at vi nå vil lede 2 av de største og mest strategiske IT-prosjektene til forsvarsdelen av Kongsberg Gruppen. Det er henholdsvis et plattform, et sikkerhetsprosjekt, og det er noen knytninger mellom de 2 prosjektene. Der vil vi i tillegg til prosjektledelse også levere med annen kompetanse, det vil si levere som team. Stortinget er også en kunde som er i god utvikling. Vi er alene om å ha en rammeavtale på rekruttering. Denne avtalen ble vunnet i mars i år, og vi har allerede flere pågående oppdrag. Vi har også forventninger innenfor digitalisering, der vi vant en rammeavtale for perioden 26 til 29. 25 til 29. Etter en rolig start på denne avtalen så ser vi nå økt aktivitet, og vi har litt forventninger til det også. Vi ser frem til synergier mellom Habberstad og det nyetablerte B3 Norge AS. Tjenester som ikke naturlig hører inn under Habberstad kan leveres gjennom B3 Norge. Og med Habberstads brede kontaktnett og kundeportefølje så ser vi gode muligheter for B3 i Norge. Oppsummert, Habberstad har god underliggende drift, strategien er vekst, og vi tror Habberstad og B3 er en god match. Sammen vil vi skape muligheter fremover. Tack, det var väl innenfor tiden, var ikke det, Martin? Noenlunde? Tack så väldigt mycket. Jag kan bara hålla med om att Habberstad och B3 känns som en bra match. Jag kommer komma tillbaka några gånger till Habberstad under presentationen. Men nu är det då dags att komma in på kvartalsrapport Q2 för B3. Men innan jag gör det vill jag att ni får med 3 saker från denna dagning. För det första, Q2 blir ju ett mellankvartal som ni säkert har sett, ni som har läst på. Där vi gör framsteg men inte på lång väg tillräckliga. För det andra, vi adresserar detta med vårt projekt Fit for Growth som innebär en besparing på 25 miljoner på årsbasis och flera initiativ för ökad effektivitet och högre intäkter. Och slutligen den tredje, marknaden kommer att vända, det gör den alltid. Ja, vi startar med highlights för kvartal 2. Vi gör det bättre men det går långsamt och inte på långa vägar bra nog. Vi är inte nöjda med det här. Under kvartal 2 blir intäkterna 315 miljoner, vilket innebär en tillväxt på 18,5%, drivet av våra förvärv och Polen. Den organiska tillväxten stannar på 3. Och då kanske vi ska kommentera i det här fallet att när vi räknar Polen som organisk tillväxt eftersom det är en del av en startup som vi gjorde för några år sedan. EBITDA på 19,3 miljoner eller 6,1% jämfört med 5,6% under Q2 24. Engångskostnaden belastar resultatet med 3,4 miljoner och ger då en justerad EBITDA på 7,2% att jämföra med förra kvartal 2 på 5,6.
Vi är i genomsnitt 976 medarbetare och i Q2 24 var vi då 750. Även här kommer tillväxt på Polen och förvärven av Webstep och Haberstad. Debiteringsgraden landade på 84,7 i Polen och Sverige 82,2. Vi kommer tillbaka till det senare i presentation. Vi har ju en fortsatt positiv trend i debiteringsgrad, men den kan och måste fortsatt bli bättre. Ja, marknadsläget då präglas av fortsatt osäkerhet och jag vet att det kommer att vända, men vågar inte förutsäga när det kommer att ske. Vi fortsätter vårt program Fit for Growth som är vårt svar på den tuffa marknaden. Mer om det senare. Ja, det viktigaste av det här har vi ju redan sagt, men vi kan ju titta lite på vårt första halvår där vi har en tillväxt på 17% och en EBITDA på 43 miljoner jämfört med förra årets 29 miljoner. Det vill säga en liten förbättring till 6,8%. Om vi då går över till att titta på vårt största segment, B3 Sweden, som är all vår verksamhet i Sverige, så visar det fortsatt svaga siffror. Vi har en negativ tillväxt på minus 13% och vi backar också på EBITDA till 7,5 miljoner, vilket är 2,6 miljoner lägre än Q2 2024. Räknat i procent tappar vi då en halv procentpunkt. Observera att vi då har Webstep proforma i dessa siffror för att ge en transparent jämförelse. Ja, som sagt tidigare, vi adresserade det svaga resultatet och svaga tillväxten med Fit for Growth för att både öka intäkter, göra oss mer effektiva och sänka kostnader. Och det kommer vi prata mer om sen. På den positiva sidan har vi då att vi faktiskt tar många nya kundprojekt, men overall är marknaden fortsatt trög och osäker. Vi har inte sett den vändningen vi hade hoppats på. B3 Polen är ju vårt starkaste segment och har varit så under många år, men har under detta kvartal råkat ut för problem som på kort sikt ställer till det. Skälet till det är att man tappade 2 stora internationella projekt med bra marginal som ännu inte till fullo ersatts med nya projekt. Detta gör att Polen har en negativ tillväxt det här kvartalet och omsätter i svenska kronor 38 miljoner, men vi förväntar oss att detta vänder till tillväxt. Det har fortsatt mycket bra EBITDA på 11%. Polen har haft framgångar på den internationella sidan under kvartalet och tagit nya affärer i Schweiz, Belgien och Danmark och finns nu etablerade med leveranser i 10 länder. Det har också stärkt sin organisation med en leveransansvarig som ansvarar för att fokusera på managed services och att på så sätt öka marginalen i leveranser. Det har också förstärkt sin marknadsdel genom rekrytering av en nyckelperson som ska öka varumärkesigenkännandet. Och så har vi då Norge, där vi nu hörde Harald berätta väldigt mycket om. Det första kvartalet helt och hållet i B3s böcker som ju då Q2 har varit ett mellankvartal för Haberstad. Där mycket fokus har varit på att lägga grunden för ökad tillväxt, precis som Harald sa. Omsättning på 21 miljoner är något bättre än förra året, men EBITDA är något sämre på 5. Som Harald berättade då har det gjort stora satsningar på försvarssektorn och att stärka upp rekryteringsverksamheten och på det bygga för framtida tillväxt. Att notera då är att i Norge redovisar man semester på ett annat sätt i Sverige, vilket ger en positiv effekt i juni men som sedan vänds i Q3. Där har kanske de väldigt höga marginalsiffrorna. Ja, det här är en bild som vi brukar visa och den visar vad som driver skillnaden i intäkter mellan kvartal 2,25 och kvartal 2,24. Som egentligen sagt tidigare, tillväxten på 18,5% beror ju till största delen av en positiv effekt av konsolideringen av B3 Polen, förvärvet av Webstep och Haberstad. Störst negativa effekt har vi av minskade FTE:er, fast denna effekt minskar ju nu då kvartal för kvartal. Minskningen av konsulter beror mest på att vi rekryterat mindre i en svårare marknad. Alltså att vi är försiktiga med rekrytering. Det finns konsulter att rekrytera, men affärsläget är osäkert och då rekryterar vi kanske inte lika mycket som vi borde göra. Och den här bilden om debiteringsgraden då ser ni ju att den förbättras med 2 procentpunkter kvartal mot kvartal. Men är ju då fortsatt inte bra nog. Det här är en bra bit från våra interna mål. I Sverige har vi då en liten förbättring mellan kvartal 1 och kvartal 2 från 81% till 82%. Men en marginell nedgång på en halv procentpunkt mellan kvartal 2 jämfört med samma kvartal förra året. Och som sagt tidigare så ska vi förbättra vår debiteringsgrad och för att nå våra mål på lång sikt. Och för att göra
det har vi bland annat utvecklat en AI-baserad matchningsverktyg som vi räknar med ska minska tiden mellan uppdrag och också öka effektiviteten i tillsättandet. Ja, vi består ju av många olika bolag, det vet ni som har lyssnat på mig förut, som verkar på många olika marknader och har därför helt olika förutsättningar för att växa. Vi ser bolag som har fortsatta utmaningar, men vi ser också starka förbättringar i många bolag. De bolag med stora som ligger långt ner i den här tabellen har just åtgärder och kommer att vända upp till det bättre framöver. I förra kvartalsrapporten berättade jag om att vi har bildat ett kluster bestående av systemutvecklingsbolagen i Stockholm. Och förutom det har vi nu då ytterligare 3 kluster som etablerats som redan har börjat generera synergier. Skälet till kluster är som vi sagt tidigare att vi blir starka när vi samarbetar i större organisatoriska enheter och vårt mål är att enheterna ska vara mellan 50 till 100 medarbetare för att skapa skala, stabilitet och effektivitet. Så det här rör sig definitivt åt rätt håll. Ja, idag tänkte jag också kommentera marknadsutsikterna. Det har vi kanske inte gjort de senaste kvartalen så tydligt. Vi ser ju en fortsatt osäker marknad. Vi ser just nu en blandad bild bland våra kunder. Vissa gasar och investerar framåt medan andra bromsar. Det här skapar ju en osäkerhet på kort sikt för oss. Radar, som ju är ett oberoende marknadsanalysföretag, har ju gjort en ny marknadsrapport de släppte i maj här. Där ni skriver ner sin tillväxtprognos för konsultmarknaden i Sverige från tidigare väldigt höga 4,5% till nu 1,5%. Det är drivet av osäkerheten och en lägre investeringsvilja hos kunderna. Samtidigt, på det positiva sidan ser vi både vi och Radar en tydlig efterfrågeökning inom AI, cybersäkerhet och compliance, där vi på B3 har ett starkt erbjudande och god position. Vi ser också tydliga geografiska skillnader i marknaden. I Polen då, där vi hade det här lite sämre kvartalet, det är då ingen inbromsning i marknaden utan det är ett tillfälligt tapp som inte är beroende av konjunktur utan tapp av enskilda konsultuppdrag. Stockholmsmarknaden i Sverige fortsätter att prestera bättre än övriga delar av Sverige, vilket vi har nytta av. Trots marknadsosäkerheten står vi fortsatt starka i den stora digitala megatrenden och vi bedömer att vi kommer att vara väl positionerade när marknaden riktigt vänder. Ja, Fit for Growth då, som vi lanserade förra kvartalet. Som jag berättade förra kvartalspresentationen så har vi lanserat flera intäktsgenererande aktiviteter inom programmet Fit for Growth. Och nu har vi då gjort ytterligare några under Q2. Vi har etablerat flera nya kluster, vilket gör det möjligt att samarbeta i större och mer effektiva enheter. Det ger oss bättre skala, tydligare ansvar och starkare genomförandekraft. På säljsidan har vi förstärkt vår leverans inom försvarssektorn, ett område med stabil efterfrågan och långsiktig potential. Och vi hörde ju tidigare Hara berätta om Kongsberg som är en viktig del av det. Vi har också utökat vårt arbete med bid management för att kunna vinna fler ramavtal, särskilt inom offentlig sektor och det har redan gett frukt. Samtidigt har vi nu när vi satsar mycket på AI har vi sett att vi kan göra mer på säljet där. Så vi har lanserat ett fokuserat initiativ för att öka vår försäljning inom AI som vi kallar AI Sales Boost som riktar in sig på specifika målgrupper där vi ser en stor potential. Och så arbetar vi även med att förbättra vår interna effektivitet genom olika AI-verktyg. Bland annat använder vi nu egenutvecklade lösningar som hjälper till att automatisera delar av sälj- och leveransprocessen som jag nämnde lite grann tidigare och frigör tid för annat värdeskapande arbete för våra ledare. Fit for Growth hade ju också en kostnadsbesparingsdel och den utvecklas precis som planerat. Den årliga besparingen kommer att bli 25 miljoner, vilket behövs för att anpassa oss till lägre intäkter än förväntat i BT Sverige. Programmet kommer att ha full effekt från Q4 2026. De flesta beslut är redan tagna. Programmet omfattas inte av tidigare hedgeprogram eller synergier från förvärv. Så det här är nya besparingar. Så det här utvecklas på ett bra sätt. Och nu över till vad som har hänt på affärssidan under kvartalet. Vi har under kvartalet tagit flera viktiga steg framåt, både hos befintliga kunder och hos nya. Vi har berättat ju om Kongsberggruppen. Den är väldigt intressant så vi tar upp den som först här. Vi har expanderat inom Kongsberggruppen där vi nu är involverade i strategiska projekt kopplat till försvar, infrastruktur och säkerhet. Ett område med fortsatt hög prioritet. Och sen i Norge har vi också fått till ett större samarbete med norska Skatteverket, Skatteetaten, där vi bidrar i omfattande digitaliseringsinitiativ och ledarskapsutveckling.
Och över till Sverige då så har vi nyligen fått ett nytt AI-uppdrag på svenska Skatteverket. Mycket spännande. Prim är en kund som vi har jobbat med länge och samarbetet med Prim har fördjupats ytterligare genom nya digitala initiativ. Dessutom har vi tagit klivet in i ett nytt område där våra data engineers stöttar Prims dataplattform och datakvalitet. Vi har också utökat vår närvaro i flera svenska regioner, bland annat genom uppdrag inom vårt egna ramavtal med Region Stockholm, där vi bland annat är med och stödjer införandet av nytt intensivvårdssystem. Utöver det så har vi tagit nya uppdrag på SCA Forest Products och i Skåne har vi startat ett nytt teamprojekt i samarbetet med ett teknikkonsultbolag. Sen har vi flera samarbeten som har förlängts på Sandvik, Tillväxtverket och CSN. Och samtidigt som vi ser fortsatt tillväxt inom vissa delar av bank och försäkring. Och sen har vi ju då en verksamhet som vi kallar SiteVision som kommer från gamla Webstep. Där har vi då tagit flera nya affärer, en multinationell utbildningskoncern, en ledande aktör inom finans samt flera kommuner runt om i landet. Så sammanfattningsvis ser vi en bredd av affärer i strategiskt viktiga branscher med en bra potential för fortsatt tillväxt och värdeskapande. Så affärsläget tar sig. Ja, tänkte då kommentera lite grann på de här startups och förvärv som vi har gjort. Och vi har ju de senaste åren gjort förvärv och integrerat BT Polen och därför vill jag se min syn på utvecklingen av dessa. Vi börjar då med Webstep. När vi förvärvade bolaget hade det en negativ lönsamhet beroende på höga kostnader, vilket vi var medvetna om, och vi gjorde ju åtgärder för att minska kostnader under hösten 2024. Tyvärr har vi då under 2025 i den då dåliga konjunkturen sett en fortsatt utmaning med lägre beläggning och färre FTE:er, tappat konsulter helt enkelt. Men nu ser vi tecken på en stabilisering under tredje kvartalet. Vi har under tiden realiserat betydande kostnadssynergier, vilket gör att vi nu förväntar oss en förbättrad lönsamhet framöver i nivå med resten av B3. Haberstad har vi ju redan berört 2 gånger idag, Aras presentation och så lite om Q2-rapportresultatet. Men här kommer då en kort sammanfattning. Ja, bolaget har haft en förbättrad beläggningsgrad under perioden och har dessutom landat flera nya kundavtal, vilket stärker vår position på den norska marknaden. Den fortsatta satsningen inom försvarssektorn och rekryteringen förväntas på sikt driva en dubbelsiffrig tillväxt, precis som Harald sa, vilket gör Haberstad till en viktig tillväxtmotor inom koncernen i framtiden. Dessutom har vi då etablerat det där dedicerade leveransbolaget Norge som nu möjliggör effektiv leverans av konsulter från både Polen och Sverige till Norge. Något som ökar vår konkurrenskraft på den norska marknaden. Och till sist då BT Polen som förväntas fortsätta utvecklas starkt. Väldigt viktigt är att bolaget leds fortfarande grundaren Rafal Tapkowski som tillsammans med ett erfaret och starkt management driver verksamheten framåt. Under året har man lanserat en nytt säkerhetsstartup som adresserar ett område med snabbt växande efterfrågan. Verksamheten har också expanderat internationellt. Vi finns nu som sagt i 10 länder, visar både bredd och ambition. Och vi förväntar oss att vi hittar startups och M&As även i Polen som vi kan bygga vidare på. Så det här blir då en viktig pusselbit för B3s internationella strategi framöver. Ja, och då på tal på startups så har vi också gjort en ny startup. Det är en väldigt viktig del av vår tillväxtstrategi och nu kan vi berätta då att vi startar ett nytt bolag specialiserat på konsulting inom finance. Den 1 september drar det igång, då lanserar vi BT Zenit, en ny startup inom området Finance and Transformation. Och det är väldigt roligt att det initiativet leds av Emma Rödén som är B3s nuvarande Head of Business Control. Emma har lång och gedigen erfarenhet inom finansiell konsultverksamhet, men nu tar hon det vidare ett eget erbjudande med tydligt fokus på både kundvärde och transformation. Zenit kommer att erbjuda seniora interimskonsulter inom ekonomi från redovisning till CFO-nivå. Men det handlar inte bara om interimtjänster, det kombineras med strukturerad transformation genom en egen metod, Finance Reset. Ja, tjänsterna omfattar också stöd i ERP-projekt, AI-drivna effektiviseringsinsatser och hands-on förändringsledning. Så det här är erbjudanden som ligger i gränsland med ekonomi, teknik och affärsutveckling. Detta stärker vår portfölj inom teknik och datadriven transformation, ett område där vi vill fortsätta att ta position. För andra tillför det en fokuserad tillväxtenhet med hög kundnytta, där vi kombinerar B3s befintliga styrkor med nya verktyg och spets inom finance. Ja, avslutningsvis innan vi sammanfattar vill jag berätta om vår satsning på AI som ett strategiskt fokusområde. Och vi har ju ett särskilt starkt fokus på generativ AI, där utvecklingen just nu går väldigt, väldigt snabbt.
Vi var ju relativt tidigt ute, redan 2021 började vi arbeta aktivt med generativ AI och sedan 2022 är AI officiellt en del av vår strategiska inriktning. Vi har idag ett brett AI-erbjudande, från chattbottar till klassisk maskininlärning till mer avancerad och strategisk användning av generativ AI. Och vi möter kundernas behov på alla nivåer, oavsett om det handlar om att ta fram AI-strategier, transformationsplaner eller faktiskt bygga AI-applikationer. Vi har under första halvåret gjort 45 AI-affärer i Sverige och bland våra kunder finns det exempelvis Trafikverket, Västtrafik, Skatteverket och Filmstaden. Men AI handlar ju inte bara om teknik. Det öppnar också upp för viktiga frågor kring juridik, etik och informationssäkerhet där vi har en tydlig roll att vägleda våra kunder. Samtidigt ser vi att den interna användningen av AI blir allt viktigare. Vi jobbar aktivt med att använda generativ AI för att öka vår effektivitet, driva innovation och utveckla nya arbetssätt. Här finns då en jättestor potential och vi har bara börjat. Så vi positionerar oss aktivt på AI-arenan, både för att öka vår synlighet och för att ta med våra kunder i den pågående AI-transformationen. Ja då, kommer vi till summering. För att summera denna presentation av B3:s andra kvartal 2025. Vi har ett kvartal med 18,5% och EBITDA på 6,1% som vi får kategorisera som ett mellankvartal. Koncernen fortsätter att växa med en låg men förbättrad lönsamhet. Och det är givetvis inte tillräckligt bra. Det är bra att det går bättre men det är inte bra nog nu. Vi har mycket högre ambitioner. Vårt initiativ Fit for Growth fortskrider enligt plan med både kostnadsbesparingar och intäktshöjande aktiviteter. Det är en viktig grundplatta för att kunna växa vidare med fokus på hållbar och lönsam tillväxt. Vi ser också att vi kommer att behöva samarbeta mer och skapa värde genom större och mer integrerade organisatoriska enheter. Det handlar om att frigöra kraft genom bättre samverkan och skala. Samtidigt råder fortsatt osäkerhet på marknaden och den förväntade vändningen är ännu inte synlig. Men vi är fit for growth även i dagens marknad och vi är väldigt väl förberedda den dag det vänder. För det gör det, förr eller senare. Och då med det går vi över till frågor, Katarina. Ja, vi får passa på att tacka er som har skickat in frågor här under sändningen. Det går självklart bra att fortsätta även under resten av dagen. Mejla oss på ir@b3.se så svarar vi via mejl också. Men vi hoppar in och tittar lite på några frågor som kommit in. Ja. Och den första frågan rör den organiska tillväxten. Den fortsätter i Sverige att minska vara negativ. Vad gör B3 för att vända den situationen? Ja, vi gör ju, alltså det är ju, kan man säga, vi adresserar ju det under Fit for Growth. Vi ser ju till att öka vår debiteringsgrad, fortsätter vi och det kommer ju högre tillväxt. Vi har ju stora ambitioner inom rekrytering, fast det går i takt med bolagens beläggningssituation. Och vi tar flera initiativ inom sälj då för att öka vår försäljning och hitta nya kunduppdrag. Tror du eller tror B3 på en vändning på konsultmarknaden under 2025? Ja, jag säger så, jag hoppas, men jag vågar inte kommentera om det kommer att ske eller inte, för den kristallkulan har jag inte. Nej. Det är verkligen osäkert läge just nu. Det kan vi ju läsa om nästan varje dag i tidningen. Exakt. Det har kommit flera frågor kopplat till rekrytering. Hur ser du på den, eller när kan B3 ha en positiv nettorekrytering igen? Ja, alltså rekrytering, som jag nämnde lite grann i presentationen, den hålls ju inte tillbaka för att vi inte hittar personer att rekrytera, utan den hålls tillbaka att våra nästan 30 bolag då ser om sitt eget hus och vill inte ta på sig mer obelagda konsulter än de klarar av att sälja. Det gör att vi har en viss tröghet i den strukturen. Men jag tror och hoppas och räknar med att vi har i slutet av året så kommer vi ligga på positiv nettorekrytering igen. Och du pratade ju om Fit for Growth, men det kom en fråga kopplat till det. Har B3 fått ordning nu på overheadkostnader eller ska man förvänta sig ytterligare besparingar? Det besparingsprogrammet på 25 miljoner vi har i Fit for Growth då, när vi har genomfört den, vilket vi ju nära har gjort, så anser jag att vi har bra kontroll på våra overheadkostnader och har en lagom stor kostym för att bygga vidare i tillväxtframtid. Och vilka möjligheter tror du finns för B3 att expandera inom försvaret som ju ofta benämns som ett tillväxtområde? Ja. Där kommer ju vi då, vi är väldigt glada över Habberstad och deras långsiktiga relation med Kongsberg och inom även försvaret i Norge. I Sverige har vi ju inte haft så stor fokus på försvaret historiskt, men nu har vi ju börjat göra affärer framförallt med försvarsindustrin då.
Och det kommer vi att växa. Vi gör ju en satsning på mer sälj där och också styra över resurser som passar in i försvaret. Så det tror jag vi kan växa på. Bra. Och apropå Haberstad, det kommit in 2 stycken frågor också till dig Harald kopplat till Haberstad. Hur skulle du beskriva den norska konsultmarknaden? Är den utmanande och har varit precis som det har varit i Sverige en ganska lång period? Ja, nå har jeg ikke detaljert innsikt i den svenske markedet, men det har vært en klar nedgang etter pandemien også i det norske markedet. De fleste jeg snakker med i bransjen sier de ser tegn til økt aktivitet, men markedet oppleves nok fortsatt som svagt. Men i et tøft marked så vil erfarne konsulenter som vi har i Haberstad stå sterkere i konkurransen om oppdrag. Så vår strategi er også å jobbe proaktivt med salg og kundeoppfølging, og det tror vi er en god strategi helt uavhengig av hvordan markedet utvikler seg. Och du presenterade ju Haberstad och då kom det en nyfiken fråga här också. Planerar Haberstad att växa inom flera områden, till exempel systemutveckling eller infrastruktur? Vi har ingen planer om å levere tekniske tjenester som systemutviklinger, infrastrukturløsninger. Vi er et management consultancy rådgivningsselskap innenfor IT-domenet. Og strategien vår er å vokse innenfor dette tjenesteområdet. På den annen side så vil vi gjerne bidra til at B3 kan levere mer i Norge, og ikke minst innenfor de to, altså systemutvikling og infrastruktur og andre typer tekniske løsninger. Bra, tack Harald. And we have also received 2 questions in English, so we will take them in English. Do you still expect to reach your 2025 financial targets? Good question, but no, that not. We don't see that possible. We are too far from the targets. So, and we have not set any new target. We will set that for the 3 years period to come when we decide to do that. So the answer is no. All right. And is the increase of our prices in Sweden, is this a sign of a market turnaround in Sweden? Yes, I think that we have seen the bottom of the price press. Now the customers agreeing upon understand that we had to have a little bit more hourly prices, but they are not like taking every price negotiation that we would suggest them. So I'm not sure that that is a sign of the market turn, but we can hope so. It's not a clear answer on that. Och det kom faktiskt en fråga, kanske är lite till er båda då, men nu pratar vi Norge här, både Haberstad och B3 Norway. Hur ser du eller hur ser ni på möjligheterna för B3 att också etablera sig på den norska konsultmarknaden? Förutom Haberstad då? Det ser vi absolut som en stor möjlighet, och ett steg i det är ju att etablera det bolaget då, B3 Norge, som är ju ett B3-bolag fast just ska hantera konsultleveranser från svenska och polska dotterbolag till norska marknaden, men också vara en möjlig plats att rekrytera in konsulter som finns i Norge och leverera dem till norska kunder. Så det är ett steg 1. Sen vet jag att det kommer att finnas bolag som dotterbolag som vill etablera sig i Norge med sina egna dotterbolag, skulle jag säga. Eller filialer eller någonting sånt där. Så det tror jag absolut vi kan göra. Och då tror jag vi kan rädda oss från låta Haberstad sköta managementkonsultingen, och så kan andra B3-bolag göra andra saker. Vad tänker du, Harald? Har du någonting du vill tillägga? Nej, jeg synes du har summert opp det bra, ja, Martin. Nå er jo B3 Norge som et selskap, og Haberstad har jo vi har et stort antall kunder, vi er veldig etablerte i de norske markedene, og jeg tror vi kan åpne noen dører, så at vi sammen kan skape muligheter, det er jeg overbevist om. Bra, och nu finns ju B3 i Sverige, Norge, Polen. Planeras det för expansion till några fler länder i Europa eller utanför Europa? Inte så att det finns några konkreta planer, men vi kan väl också påminna oss om hur det var när vi startade B3 Polen. Det fanns inga konkreta planer på att starta B3 Polen, och det gick ju bra, så man vet ju inte.
Men jag tror först, lite skämt åsido, jag tror först vi kommer att fokusera på expandera med nya enheter i Polen och expandera i Norge med Habberstag och via andra leveranser från Sverige och nya bolag. Det tror jag är vårt första fokus. Ja, en extra liten kik här, men jag tror att vi ska ha täckt de frågorna som har kommit in. Men som sagt, ni är självklart varmt välkomna att fortsätta mejla oss på ir@bt.se, så återkommer vi till er via mejl. Så det blir dags att runda av den här sändningen. Ja, tack så mycket för att ni tog er tid att lyssna på oss mitt i sommaren. Hoppas att ni får en fortsatt bra dag. Kanske lite sol och värme och inte så mycket regn. Ha det bra. Tack för idag. Hej då.